Ja, jag tycker vi har ingen vidare bra inledning. Det är väl två saker. Dels så var nästan så att vi hade lite överambition i vårt försvarsspel och pressspel. Vi sprang, men vi Göteborg tycker jag i år är skickligare på att spela sig ur press, och vi fick inte riktigt tag i det. Det omvända var att vi inte var tillräckligt skickliga att spela oss ur tekniskt sett. Så att det gjorde att det blev en inledning som vi kände inte var nöjda med. Sen händer alltid saker i fotboll. Jag tycker att efter en kvart, 20 minuter att vi började få lite ordning. Vi började vila boll på bättre sätt och började bli lite giftigare. Så att matchen är på något sätt känslomässigt på väg att ta en bra vändning för oss. Sen kommer utvisningen, och det är liksom en sak som naturligtvis ställer till det. Och även om vi då i den perioden med en man mindre tycker jag är helt okej, så blir 1-0 målet naturligtvis också en del som vi ska hantera. Och vi känner nog ganska bra känslan när vi ska gå ut till andra, framförallt med den avslutning vi hade, att vi kommer att kunna skapa lägen, och Paulinus ribba där på slutet, det är klart att det ger en tro på att vi kan kunna vända det. Sen händer inte speciellt mycket i andra förrän 2-0 målet, och det är naturligtvis väldigt tungt att resa sig då, och ja, sen kan man glömma resten att överhuvudtaget analysera, utan det är situationer som vi får titta på efteråt. Men ja, bara gratulera Jörgen och Göteborg till en seger. Tack. Tack Peter. Jörgen, varsågod. Ja, jag håller med Peter ganska så mycket om matchbilden. Jag tyckte vi bör bäst. Första kvarten är jag väldigt nöjd med. Kom Häcken in i matchen mer och mer, och det blev betydligt jämnare. Och till och med att tyckte Häcken var lite bättre i en period där i mitten på första. Sen blev utvisningen såklart påverkade matchen. Det är ju så. Inte alls nöjd med slutet på första halvlek, där jag tycker att vi slutade spela, kan man säga. Sista 10 var inte bra i första halvlek. Andra halvlek är bättre igen, och vi visste att det var viktigt då att kanske få 2-0-mål så att uppförsbacken för deras del skulle vara så brant så att det mentalt skulle vara svårt för dem att hämta sig. Så att det var ett viktigt 2-0-mål då. Och där det blandar kompott i andra halvlek, tycker jag. Periodvis bra, periodvis tar vi fortfarande det beslut som inte är de allra bästa i. Men det var ett helt okej resultat, eller ett väldigt bra resultat såklart. Prestationsmässigt okej. Vissa delar bra, vissa delar kan bli bättre. Så vi får vara nöjda nu med de sista två matcherna i serien. Har vi 10-0 på två matcher. Det är bra resultat i en dålig period, kan man säga. Så att vi får väl hoppas att vi kan fortsätta rulla på nu då i det här. Måste säga också att trots att matchbilden var så som det var i andra halvlek, så har vi ju bekymmer att hantera då. X antal skickliga spelare i Häcken. Paulinho är väldigt, väldigt bra fotbollsspelare, och vi hade bekymmer med honom hela tiden, kan man säga. Det var inte långt borta ett Häckenmål någon gång i matchen, kan man säga, för det osade hett ett par gånger, men jag är glad att vi redde ut det. Det är viktigt för målvakten, inte minst att det blir 4-0 och inte 4-1 eller 4-2. Så att, ja, vi får köra vidare.